Det här seminariet om miljömärkning. Under rubriken kan vi lita på miljömärkningen. Jag heter Göran Johansson och arbetar för Kungliga Vetenskapsakademin som är arrangör för det här seminariet. Och vi gör det tillsammans med vetenskap och allmänhet som har temat Hur vet du det? För flera seminarier idag. Akademin är vår akademi. Det är Sveriges främsta expertpanel inom vetenskaperna. Och vi har sedan 1739 arbetat med att försöka stärka vetenskapens roll i samhället. Det har gått trögt, men vi jobbar på. Och nu vill vi granska om miljömärkningen vilar på vetenskaplig grund och hur vetenskapen kan hjälpa miljömärkarna så att de kan hjälpa konsumenterna på bästa sätt. Och vi gör det här med en fantastisk panel. Det består av Ragnar Unge som är vd för Miljömärkning Sverige som har märkningen Svanen. Anita Falkenek som är vd för Krav som märker ekologiska produkter. Per Engqvist, statssekreterare hos miljöministern. Cecilia Tisell som är konsumentombudsman och generaldirektör för Konsumentverket. Och längst bort men inte minst back off, I'm a scientist, säger Stefan Jansson som är professor i botanik i Umeå universitet. Det är från Ghostbusters. Han är inte riktigt så farlig som det verkar på ett t-shirt. Och sen är det Carl Folke som är chef för Beijerinstitutet för ekologisk ekonomi vid Vetenskapsakademin och också professor. Och småningom kommer vi på en representant för livsmedelshandeln, detaljhandeln hit i Åsa Domeij som kommer inspringande från förra seminariet som var med. Och jag heter alltså Göran Hansson, ständig sekreterare för Vetenskapsakademin. De allra flesta svenskar vill ju handla miljövänligt. Dels vill vi ju känna oss på något sätt rediga och skötsamma. Och sen så vill vi äta giftfri mat. Och vi vill inte att miljön ska förgiftas och vi vill lämna efter oss någonting hållbart. Till. Vi vill leva hållbart så att våra barn kommer att få en funktionsduglig planet. Och samtidigt lever vi i en värld fylld av kemikalier. Där kom Åsa och mig. Hej Åsa! Ja, hej, välkommen! Hej, det finns plats för dig också. Ja. Det säljs över 8000 ton kemiska bekämpningsmedel varje år i Sverige. Den största användningen är faktiskt träindustrin. Så det där impregnerade virket ni har använt till altaner ska ni nog inte börja knapra på. Men det behöver ni inte alls. Jordbruket står för ungefär 20% av alla bekämpningsmedel. Och det har legat ganska konstant de senaste 20 åren eller så. En del bekämpningsmedel fasas ut, nya tillkommer. Och det krävs förstås noggranna analyser för att utvärdera hur det påverkar miljön. Det är ju inte för skojs skull som jordbrukarna använder bekämpningsmedel, utan det behövs för att skydda utsädet så att det inte äts upp på bakterier och mögel och annat och så att vi inte får i oss giftiga komponenter. Men det finns ju befogad oro för att en del av de här kan vara skadliga och vi vet att en del kan vara skadligt för människor och miljö. Och här krävs mycket forskning. Och frågan är väl egentligen, hur kan forskningen bidra idag i golvet så att säga lagt, Stefan Jansson? Eller behövs det uppdatering av kunskapen om risken? Ja, det gör det väl säkert, för forskning är ju väldigt dynamiskt. Jag menar, forskningsresultat kommer fram hela tiden och det som vi trodde var sant idag är inte nödvändigtvis sant om 2 år. Det går ju inte att ha samma dynamik förstås i en miljömärkning. Man kan inte hålla på att ändra kriterier till höger och vänster och sånt där. Så just den här och fånga den här motsättningen, så att säga, hjälpa till i det här dynamiskt, det är något som forskningen kan göra också. Och även som väldigt mycket av, tror jag ändå, den här miljömärkningsdebatten, ofta är det så att forskare säger att det här är farligt. Och det plockas upp av en miljörörelse och sen så bryts det där då mot en industri och en sektor i andra delen. Och så någonstans där så fastställer man kriterier som, så att säga, till hand om både de sidorna. Och då kan forskningen behöva gå in och vara någon slags balansfaktor däremellan som inte liksom då bara miljörörelsen och inte bara industrin utan står för det här oberoendet, tror jag. Mm. Tack. Cecilia Tisell, varför behöver konsumenterna miljömärkning? Vilken roll spelar den för vår konsumtion av livsmedel? Min roll här idag tycker jag är då att sätta in miljömärkningarna i ett konsumentkontext. För helt klart är det som så att miljömärkningar kan stimulera miljömässigt hållbar konsumtion och de flesta konsumenterna har nog ett högt förtroende för märkningarna.
Och sen är det både lätt och svårt att vara konsument idag. Det har aldrig varit lättare att konsumera än det idag. Vi kan göra det 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Med bara telefonen så har vi ett obegränsat utbud. Samtidigt som det har aldrig varit svårare än det är idag. Valsituationerna är ändlösa. Man blandar varor och tjänster, man får paketlösningar som gör att det är svårt att jämföra. Och det handlar inte bara om att välja en produkt som passar mig och min plånbok. Den ska också vara miljömässigt hållbar och helst också producerad på ett schysst sätt. Så det är svårt. Och vad menar vi ens med miljömässigt hållbart? Vet vi egentligen det? Idag finns det ju en hel djungel av olika märkningar för konsumenterna att ta ställning till. Och bara mängden märkningar är ju en stor utmaning såklart. Och många märkningar tar sikte på olika aspekter hos varorna och produkterna. Och en del är butikernas egna märkningar och andra kontrolleras av externa organ. Så det är verkligen en djungel. Det är svårt att vara konsument. Och jag vill också säga några ord om konsumenten bakom den här konsumtionen också. Vad är det som kännetecknar oss som människor och som konsumenter? Vi vill göra rätt, helt klart. Vi vill handla miljömässigt hållbart. Men viljandet och själva handlandet är ju inte alltid samma sak. Och att vanans makt är större än viljans makt, det tror jag vi alla är förtrogna med. Det mesta vi gör, vi är inte särskilt rationella, det mesta vi gör, det gör vi utan särskilt eftertanke. Vi handlar spontant och lustbetonat och ofta vill vi ha bekräftelse av att vi väljer rätt. Och där kommer märkningen in. Märkningen kan vara något sånt här synligt som gör att vi känner oss stärkta i vårt val. Det här är ju faktiskt en miljömärkning på det. Och många gånger så tror jag att det spelar kanske, konsumenterna frågar kanske mindre efter vad är det för märkning, vad står den för, vem kontrollerar den? Men märkningen i sig kan liksom berättiga konsumtionen som sådan. Självklart generaliserar jag, det finns konsumenter av olika slag, men där har vi nog konsumenten och den kontext konsumenten verkar i. Och då är det såklart jätteviktigt att man kan lita på märkningen och att märkningarna som sådana faktiskt bidrar till att produktionen av varor och tjänster blir mer miljömässigt hållbar. Kan Konsumentverket kvalitetssäkra miljömärkningen? Vi har inte de kunskaperna. Vi har en märkningsguide för att hjälpa konsumenter att navigera i märkningsdjungeln. Men vi värderar inte märkningarna, är det bra eller inte bra. Sen kan vi kontrollera marknadsföringen, om den är vilseledande, och där kan ju märkningen vara en del. Ska vi höra med miljömärkarna, och vi börjar med Ragnar Unger. Du företräder då Miljömärkning Sverige som sätter svanemärket på bra produkter. Hur säkrar ni upp att ni har aktuell kunskap, vetenskap, kunskapsläget rätt för de märkningar ni gör? Har ni något vetenskapligt råd och stöd, eller sitter ni och tycker, eller är det lobbygrupper som kommer till tals? Vi tycker lite si och så ibland. Jag tänkte på kanske Konsumentverket inte kontrollerar svanen, men ett litet tillägg till det är ju att ni sitter ju med i vår nämnd och är med och beslutar de kriterier som svanen ställer. Och till det vill jag också säga, eftersom vi inledningsvis pratar väldigt mycket livsmedel, så finns inte svanen på livsmedel, så att vi vet våra områden här. Men i vilket fall som helst, när svanen ska ta fram kriterier för en ny produktgrupp, så är det ju så att då har ju det här området som vi går in på är ju inte okänt, och miljöfrågorna runt i området är givetvis studerade för en ganska lång tid. Så att när vi går in och ska välja ett nytt produktområde som bord, eller vi ska gå in på en rengöringsprocess eller liknande, så försöker vi samla all information som finns redan runt det här området. Och då tar vi ju reda på de experter och de forskningsresultat som finns inom det här segmentet där vi går in. Vi kontaktar
de institutioner som har gjort rapporter och som studerar miljöeffekterna upp och ner. Vi kontaktar branschen och vi kontaktar branschföreningen för att se hur ser miljöbelastningen ut runt det här produktområdet som vi precis ska gå in på. Och så kartlägger vi det och så tittar vi på alla produkter som finns i det området och så kan vi då se en skala att här finns det produkter som påverkar miljön mer och här finns det produkter som påverkar miljön mindre. Och så försöker vi då balansera de här sakerna mot varandra och så ställa krav så att en lagom del av produktfloran då inom det här segmentet kan få en svanmärkning. Och när vi har tagit fram det och kokat ner alla de här råden som vi har fått från vetenskapliga institutioner, från branschen, från företag, från miljörörelsen och så vidare, så lägger vi fram ett förslag sen till kriterier, till vår nämnd. Och då kan man säga, då har vi med hjälp av alla rapporter och vetenskap så låter vi det silas genom samhällets alla funktioner. Så där finns det representanter för konsumenterna, där finns Naturvårdsverket, där finns Kemikalieinspektionen, där har vi miljörörelsen i form av Naturskyddsföreningen, vi har också Svenskt Näringsliv som representerar företagandet. Och så får de studera det här materialet och försöka värdera om vi ur alla aspekter har landat rätt när vi föreslår att kriterierna ska se ut så här. Så att vi verkligen har använt den vetenskap och den teknologi som finns till buds. Och sen när vi är klara då så får de säga tummen upp eller tummen ner eller föreslå några förändringar i det här kriteriedokumentet. Får vi då tummen upp så har samma process gjorts i alla nordiska länder. Så vi har ungefär 60-70 olika myndigheter, miljöorganisationer och vetenskapliga institutioner som har varit med och granskat de här kraven. Men i slutändan blir det alltså en lite som en löneförhandling att det är olika parter som det är företagen och det är miljörörelsen som tycker till och beslutsfattare. Det är riktigt, det kan bli ett ge och ta. Och oftast landar vi i konsensus, förvånansvärt ofta faktiskt, så är vi rätt överens om att ja, men nu ser det ut som de här kriterierna särskiljer. Men ni har ingen egen expertis inom ert företag? Det har vi inte. Utan vi tar in vetenskapliga rapporter, vi använder så kallade best available technology-rapporterna för att liksom ta fram ett förslag till kriterier och sen silar vi det genom alla institutioner och myndigheter som hjälper oss att sätta kraven. Och när alla satt tummen upp då har vi kriterierna färdiga och då kan företag komma till oss och söka om en miljömärkningslicens. Det låter som en omfattande arbete. Anita Falken, det är det. Ni märker ju, Krav märker ju ekologiska produkter. Egentligen är det en förening med jordbruksorganisationer och livsmedelsföretag och naturskydd. Så det är, men ni har fått någon sorts myndighetsroll nästan, baserat på bidrag till ekologiskt jordbruk och så. Så jag undrar, hur går alla de rollerna ihop? Och sen undrar jag också, är er ekologiska märkning baserad på ekologi, alltså vetenskapen om samspelet mellan miljön och levande organismer? Eller är det mera naturromantik? Krav är en mogen 30-åring som är helt privat finansierad. Vi får inga statliga bidrag. Och vi är ju då en standardägare och vi tar ju fram våra regler eller ser över våra regler lite på liknande sätt som Ragnar precis har presenterat. Naturligtvis börjar vi på att vi ska ha en vetenskaplig grund och vi lyssnar mycket på forskare, både internationella forskare och svenska forskare. Och sen så är det en ganska omfattande process där vi tar fram förslag på kriterier. Det diskuteras med olika referensgruppspersoner där det ofta är forskare men också näringsliv, miljörörelse och andra med. Sedan så är vi noga med att göra transparenta remisser så att alla har möjlighet att ha synpunkter på dem. Och sedan har vi en regelkommitté som också är multi-stakeholder sammansatt så att olika aspekter kan komma till tals. Och jag tror det är också viktigt att liksom direkt säga, det är ju inte så att forskningen alltid är enig. Utan forskningen i sig har ju olika synpunkter och det är ju därför också som det är så fantastiskt bra att vara en miljömärkningsorganisation som just kan ta försiktighetsprincipen i realitet och hjälpa konsumenterna att driva utvecklingen på ett bra sätt. Men jag vill också direkt säga, jag är lite också orolig när Konsumentverket säger att det finns en djungel av miljömärkning. Jag skulle säga att det finns 10, kanske 20 stycken i Sverige som vi behöver ha
ha koll på. Det är mycket. Det är mycket. Men när ni går och handlar så ska jag, är jag helt säker på att ni har koll på hundratals varumärken. Så plötsligt för att det är miljömärken så är det en djungel. Det är det inte. Det finns ganska en handfull som även Konsumentverket just rekommenderar. Så jag tycker vi kan väl hjälpa oss åt att inte säga att det är en djungel. Utan det är faktiskt ganska enkelt att hantera det. Och sen tänker jag också, det som vi verkligen står för utmaningen, det är ju den digitalisering som pågår, som du nämnde, med e-handel. Där det är, vi har möjlighet att handla från alla möjliga länders sajter. Där det faktiskt inte finns någon miljömärkning, att, eller ofta i alla fall, inte finns någon miljömärkning. Så där, jag brukar säga, där måste man ha sin egen hållbarhetschef. Då blir det riktigt svårt. Så vi har mycket kvar att göra med att hjälpa konsumenterna. Per Enqvist, du är statssekreterare och representerar högsta beslutsnivån här. Ni ger ju uppdrag, har gett uppdrag till Krav och Svanen, du och dina föregångare i ämbetena. Tycker du att det fungerar? Håller du med Anita om att det är en väldigt uppgift för konsumenterna att navigera bland de olika miljömärkningssystemen? Och vad kan ni göra för att underlätta och för att ställa rätt krav på märkarna och på, genom lagstiftning röja upp i systemet? Till att börja med så vill jag betona att miljömärkning är frivilligt. Alltså det är frivilligt, och det är frivilligt ur två håll. Det är både frivilligt för producenten att välja att märka sig och att uppfylla kriterierna. Men det är också frivilligt för konsumenten att välja huruvida man vill köpa miljömärkta produkter eller andra produkter av något slag. Så att, det statsmakterna gör ju framförallt uppdraget till Svanen, som ju är en grunden statligt ägd organisation. Och sen så har vi, försöker vi via Konsumentverket och på andra sätt att bidra till människor att göra medvetna val. Och det är ju, även om det inte är en djungel av miljömärkning, så är det en djungel av information som vi har att hantera. Vi vet ju hur många människor försöker navigera i detta. Jag var så sent som på båten hit hade jag en diskussion med min, hur ska vi säga här, till mina barns förälder som också skulle hit, klasskompis, som hade kollat upp skillnaden i utsläppen att åka flyg och åka båt och konstaterat att båten är bäst om den är full. Nu konstaterar vi att den var full, så att det var liksom, just det kriteriet var åtminstone uppfyllt i det här fallet. Och det är naturligtvis fantastiskt att människor engagerar sig i sina val på det sättet. Men det är också helt omöjligt att vi skulle kunna göra det i alla våra konsumtionssituationer. Det liksom går ju inte. Och där är miljömärkningarna, både de statliga, eller den statliga och de privata, initiativ från staten och från handeln och från olika aktörer för att komma vidare. Jag förstår samtidigt att det finns synpunkter. Och jag tycker den här diskussionen vi har idag är ju ett exempel på hur det ska fungera. Jag menar, det ska vara så att det ska diskuteras, och sen kommer jag föreställa mig utifrån de diskussioner som förs både här och i andra forum. De som håller i miljömärkningarna fundera och väga och vrida på kriterierna kring om detta ska förändras på någon punkt eller inte. Tycker du det är viktigt att ta in vetenskap? Det är klart att det, i det här? Det är klart. Ställer ni krav? Det gör det ju i så mening att man via de regler som finns kontrolleras att det liksom sköts på ett sådant sätt. Men som sagt, det är inget hinder för en diskussion. Ja, men precis som Ragnar har redogjort för hur man tar in ett vetenskapligt underlag och jobbar vidare. Utan att jag har liksom fördjupat mig i det, ska jag ärligt talat säga det. Konsumentpolitiken ligger ju huvudsakligen inom Per Bolunds område. Men på ett generellt plan så gör det. Och så för mig, du företräder ju numera dagligvaruhandeln, tror jag, som miljöchef på Axfood. Mm, inte numera, jag har gjort det jättelänge. Ja, det är ja, du berätta vad du gör. Och så vill jag gärna höra hur du ser på hur handeln hanterar miljöfrågorna och miljömärkningen. Ja. Om man först har miljömärkningen, då tycker jag att den ska inga politiker lä-
lägga sig i överhuvudtaget, alltså kriterierna då. Alltså politikerna kan ju använda den till exempel, någon som är kommunpolitiker eller någon, även statlig inköpare att man bestämmer sig för att ja, men vi ska köpa en miljömärkt. De ska inte lägga sig i kriterierna. Tycker du att vi gör det eller? Nej, nej, men du fick den frågan förut. Det var ingen kritik mot dig för, men du hade ju frågat tidigare att ska ni inte rensa upp, ni politiker? De ska inte rensa upp. Utan de ska använda miljömärkena i sin upphandling och de tycker de är bra. För att politikerna ska ju stifta lag. Det kan ju vara det som förbjuda kemikalier eller produktionsprocesser eller vad man nu vill göra. För att de här märkningarna, de är ju till för att ställa krav utöver de som politikerna har ställt. Och de är och ska vara alltid en förhandling just mellan vad som är det mest hållbara och med marknaden. Alltså ställer man för höga krav, då blir det inga produkter på marknaden alls. Och om man inte bryr sig om att ställa några krav överhuvudtaget, då blir ju märkningen inte intressant i sig. Och det, jag tror att det är väldigt viktigt att hålla den där rågången. Alltså det har ju inte varit så lyckligt, ni som känner till ekologisk produktion, när EU har gått in och reglerat det hela. Och det har ju fört in också en metafysisk argumentation i debatten kring regelverken. Alltså det är ju så att forskare är ju aldrig överens, det håller jag med dig om, Anisa. Men det är ju inte så bra att föra in det som inte är vetenskapligt grundat överhuvudtaget. Så där har vi sett att det blir väldigt illa när politiker har försökt reglera certifieringar som tidigare var helt privata. Och sen kan man ju säga det här med om det finns för många märken. I den mån märken är ganska lika så är det ju ganska bra om de organisationerna slår ihop sig. Det kan ju bara de bestämma. Det kan ju inte några politiker bestämma. Och där har vi ju en aktuell sån sak att Rainforest och UPS går ihop. Det är ju internationella märkningssystem, det är väl lika mycket sociala märken. Och det kommer ju underlätta, för då kommer det ju bara bli en typ av märke som möter konsumenten. Så man kan ju alltid uppmuntra såna här privata system att gå ihop, men man kan ju inte styra det. Och sen kan ju vi i handeln givetvis välja vilka vi använder på våra produkter, och särskilt när det gäller varumärken. Hur är det med handeln? Och så är man, ser man detta som ett nödtvång som man är tvungen till på grund av för att sälja bättre, för att konsumenterna kräver det, eller finns det ett engagemang? Ja, det finns ett väldigt stort engagemang, alltså både hos oss och våra konkurrenter. Och sen är det ju, det finns ju också så att det är liksom otroligt praktiska verktyg. Om man bara tar det här att vi inte vill i vårt frukt och grönt att det används kemikalier i produktionen som inte är tillåtna inom EU. Alltså vi importerar ju från olika länder i världen på frukt- och grönsidan. Och då är det klart att om vi vet att en viss miljömärkning rensar bort liksom vissa kemikalier som vi inte vill ha, om det är Rainforest, då är det ganska praktiskt för oss. För då vet vi att då är det ju liksom en koll på den producenten om det märket finns. Så det är liksom väldigt praktiska verktyg. Förutom förstås att kunderna också tittar efter miljömärkt. Så det är nytta av mig. Carl Folke, du är ju, för er som inte känner Kalle, skulle jag säga att han är en av världens ledande experter på ekologisk ekonomi, alltså samspelet mellan ekologi och samhälle. Och du har ju ett unikt perspektiv, du är både i Svenska och Amerikanska vetenskapsakademin till exempel och har jobbat mycket med de här frågorna. Hur ser du på företagens arbete med transparens, värdekedjor och miljöaspekter? Jag vet att du har sysslat med fiskefrågor och inte. Jag gillar den här t-shirten som du har, The Planet B. Jag tror att den är alltså ett... Det låter konstigt. Min t-shirt, The Planet B, tror jag är ett tydligt exempel på den revolution som pågår nu i företagsvärlden, skulle jag vilja säga också. Om man går tillbaka 15 år så var det ganska få företag som såg det som en strategisk fråga att samarbeta med den planet vi lever på. Idag börjar det bli vanligare och vanligare. Och det går i en rasande fart, ska jag säga. Och jag tror att miljömärkningen är helt fundamentalt viktig i det här sammanhanget. Och att
den hänger med och anpassar sig till den här snabba förändringen som sker. Kan jag ge ett exempel på det? Vi gjorde en studie för 3-4 år sedan där vi hittade att det var 13 stora multinationella företag som egentligen formar världshaven, kan man säga. De plockar upp ungefär 20% av all seafood som kommer upp i havet. Inte bara det som är på marknaden, utan totalt sett. Så att vi igång en ordentlig dialog med dem. 10 stycken har vi med oss nu. Mellan vetenskap och företag, där vi tillhandahåller state of the art situationen, och de nu börjar bygga in det här i sina strategier. Och det är 3 japaner, 2 thailändare, en sydkorean, alla fiskodlingsföretagen, fiskmedelsföretagen och så vidare. Det där hade aldrig kunnat hänt för 10-15 år sedan, men nu händer det därför att man inser att det handlar inte längre om att rädda miljön, det handlar om mänsklighetens framtid på planeten. Och därför är miljömärkningen så mycket mer än enbart att titta på vad vi stoppar i oss eller om den här produkten är hållbar. Det är en viktig faktor för att ställa om hela vår samhällsutveckling mot mer hållbarhet. Och då blir det ännu viktigare att den verkligen blir dynamisk och fångar upp den nya vetenskapen och den nya förståelsen som sker i den här processen som går snabbt. Tack. Okej, Stefan, du har hört mycket positiva utsagor om man använder aktuell forskning i miljömärkningen, hur företagen ser positivt på det, myndighet Sverige och så vidare. Stämmer det? Är det din uppfattning som växtforskare, miljöforskare? Det tror jag absolut, att i allra flesta fall, det är ju som jag säger en väldigt komplex verksamhet. Det är otroligt mycket som ska gå igenom och certifieras och så. Men ska man ha en effektiv process, vilket flöde den är, då är det ju väldigt informativt ofta att se när det inte fungerar. Och så att säga, då kan man identifiera fram vad är det som, när det har tagit stopp någonstans, och så försöker man åtgärda det. Och vi är några i akademin som har varit involverade i diskussion här om det här, och just det specifika fallet, vi kanske inte ska ge för mycket in i detaljer om det, men det specifika fallet där, det hade att göra då med hur miljömärk, eller både krav och svanen, hanterar genetiskt modifierade växter. Och där kan säga kort bakgrunden, det var ju att när de här kom fram för 25 år sedan, då var forskningen väldigt osäker på om det här var något bra eller dåligt, och vi visste inte så mycket. Och då lades det fast ett antal krav, så att säga, den ekologiska definitionen. Och sen som spiller lite över då även på svanen, eftersom då handlade det om hotell och restauranger och sånt där. Sen har ju då verkligheten ändrats på 25 år. Och nu är ju alla, våran akademi och vetenskapsakademier över hela världen, är liksom överens om att det här är, finns ingen större risk med att om man gör växtförädling med precision än om man gör växtförädling utan precision, som är alternativet som all annan växtförädling har fått. Och så där har liksom forskningslandskapet ändrats väldigt mycket. Säger du utan precision, då menar du alltså på gammal klassisk? På gammal klassisk växtförädling, som allt det vi har ätit idag till exempel, det är ju framtaget på det viset. Så där har någonting hänt då inom forskningen. Och då blir det ju intressant att fundera på, för i det här fallet är det nu så att där i nuläget så ser forskningen väldigt tydligt, måste jag ändå säga, liksom en sak, och här har miljömärkningen en annan syn på det hela. Och det man då funderar på, hur gick det där till? Vad är det för utmaningar liksom, som miljömärkningen i det där fallet inte har klarat av? Och själv tror jag att det har mycket att göra med den här dynamiken, att faktiskt saker och ting har ändrats. Och en annan aspekt som också är viktigt i det här, det är att alla miljömärkningar, som sagt, de interagerar med konsumenten. Så det innebär att om konsumenterna tror en sak, då är man lite på djupt vatten utifrån miljömärkningen går ut och säger någonting som konsumenterna inte tror. Då kan man börja riskera miljömärkningens anseende i allmänhetens ögon också. Ja, Anita, vad säger du om det här? Ni har ju svartlistat genmodifierade organismer, rätt? Ja, GMO är inte tillåtet enligt KRAVs regler. Det är sant. Grunden är det ju inte så att vi har en inre kompass i KRAV och i det ekologiska, och det har funnits i många år. Det finns också i EU-förordningen, och i den inre kompassen så handlar det ju om att maten ska produceras på ett naturligt sätt. Det vill säga att maten växtbaserad ska odlas i jord, korna ska få äta gräs, hönorna ska få vara ute och vara i sandbad, och grisarna ska få böka jord. Så det finns en grundläggande naturlighet i det.
Och GMO, det är inte så att vi på Krav är mot ny teknik eller andra, tvärtom. Det finns enorm innovationskraft, skulle jag vilja säga, inom det ekologiska lantbruket, som också det konventionella i utökad grad använder. Så det är väldigt spännande. Vad gäller GMO så är det inte tillåtet. Varför är det inte tillåtet? Det är inte dags att se över reglerna när vetenskapen har utvecklat på de 20-30 åren som gjordes, som har hänt sedan ni la fast era regler. Men vetenskapen är inte överens. Stefan här hävdar att vetenskapen är tydlig att GMO är bra. Vi hävdar nog att det faktiskt inte är alltid så att vetenskapen är överens. Det finns fortfarande risker med GMO. Jag tittade på er hemsida när ni tar upp en artikel om det och läste den artikeln sen i Science Reports. Jag tyckte nog att det var ett väldigt felaktigt referat ni gav, så ni kanske skulle förstärka vetenskapliga expertis. Det kanske vi ska göra. Nu har vi ju väldigt bra vetenskaplig expertis och vi tar hjälp av många andra också. Men det är mycket möjligt att den artikeln kan göras bättre. Det är inte så att vi är oklandriga på något sätt. Ragnar, vad säger du? Ni har också svartlistat GMO-rätten. Ja, men jag tänkte säga, vi är lite tröga på svanen. Som tur är. För tröghet kan ibland vara samma sak som att vara lite försiktig. Och det som Stefan sa inledningsvis här tycker jag var väldigt talande. Han sa att det som forskningen säger är sant idag behöver inte vara sant imorgon. Så att det finns alltid en stor risk för en miljömärkning att springa efter de senaste forskningsrönen. För de kan ändras efter en kort tid. Så vi är lite tröga, vi tar det lite försiktigt och använder försiktighetsprincipen som regel när vi går in och försöker liksom sätta våra krav. De forskningsrapporter som kommer är också ibland ganska begränsade vad det gäller tidsaspekt, vad det gäller förhållanden som man ska jämföra med, vad det gäller recipient, alltså om vi pratar kemikalier och så vidare. Så att det går nästan alltid, vi får oerhört många rapporter in till oss som säger att våra kemikalier och våra produkter är inte farliga. Titta, vi har en vetenskaplig rapport som visar. Men då är den oftast ganska begränsad vad gäller livscykelanalys. Den är ofta ganska begränsad i tid och vilken recipient, alltså mottagare av den här kemikalien och så vidare som finns. Så att mitt svar på din fråga är att vi är lite tröga, lite försiktiga och vi vill ha breda vetenskapliga konsensus att stå på innan vi är beredda att ändra våra krav. Men vi ser över våra krav kontinuerligt, så att det finns ingenting som säger att vi inte kommer att ta ett steg i frågan. Stefan, rusar du på för fort här? Det låter ju respektingivande. Jo, nej, men jag håller med. Det är liksom små steg och tar det försiktigt och sånt där. Det är bara frågan om det, hur länge ska man vänta? Men har man till slut när de europeiska vetenskapsakademierna gemensamt går ut och säger en sak, då kanske man har börjat nå den här punkten att man, det är dags att se igenom de här sakerna. Men det, jag menar, det är ju, framtiden finns. Och det är ju det som är, det gäller att få dynamik i de här kraven så att de tar hand om det nya som finns. Det håller på att bli en sån där svensk debatt där alla blir eniga. Det är någon som kan säga emot för det. Men vi vill väl ha en bra miljömärkning allihopa, det är därför vi är här. Liksom, det handlar ju bara om hur vi ska gemensamt komma fram dit liksom, med certifieringsorganisationerna, forskningen och konsumenterna och alla. Arita. Jag tänker att det som är så bra med miljömärkningen, för det, man ska ju vara på det klara med att det finns en rad målkonflikter. I livsmedel till exempel, med djuromsorg kontra socialt ansvar, kontra växtnäringsbalanser och annat. Och där försöker vi just vikta. Då finns det ju forskning som säger vad som är bra för djuromsorg, det finns forskning som säger vad som är bra för växtnäringsbalansen. Men vi behöver ju kunna klara av att hantera alltihopa och landa i någon balans. Och den tror vi är bra. Sen ser vi också över kriterierna med jämna mellan när det kommer ny kunskap. Ja, just det som jag var inne på förut, jag tror att Krav har ett större problem om vi pratar om den här sakfrågan än vad svanen har, eftersom vad gäller genetiskt modifierade organismer så ligger det ju definitionen av det, och det är ju egentligen inte Krav som har bestämt den, det är som jag säger, det är ju på Europanivå som det där har gjort. Och grunden handlar ju om, och det förstår jag ju, om man är Krav, för om man inte följer EU-kravet för EU ekologiskt, då får man inga subventioner. Och då är det mycket mindre av det ekologiska jordbruket som är ekonomiskt hållbart. Så där är liksom Krav i en rävsax, skulle man nästan kunna säga. Ni, även om ni skulle komma på, om vi skulle kunna övertyga er, så skulle ni inte på ett lätt sätt kunna ändra det kriteriet. Har jag rätt?
Nej, det är helt rätt att, att krav baseras på EU-förordningen, och det är helt klart att det är en utmaning i många lägen. Och därför så jobbar vi hårt tillsammans med andra internationella organisationer att försöka påverka EU-förordningen. Och där skulle jag nog vilja säga att vi gemensamt har ett stort uppdrag tillsammans med dagligvaruhandeln och annat att verkligen påverka EU-förordningen. Inte enkom vad gäller den här frågan kanske, utan generellt. Därför den är väldigt, skulle jag säga, cementerande. Vad säger du, Åsa? Ja. Är dagligvaruhandeln rädd för GMO? Eller var står ni? Rädd, nu var det inte det jag tänkte kommentera, men så här. Det jag tycker själv i frågan, det är att jag gillar inte bekämpningsmedelsresistenta grödor. Och då spelar tekniken, hur man har tagit fram dem, om det är liksom GMO som det var förr eller mer, liksom tekniken har ju utvecklats, eller om det är traditionell växtförädling. Så att det är liksom förädlingsmålet bekämpningsmedelsresistent är inte intressant. Och, där, och det är ju de grödorna som dominerar marknaden, och därför tar inte vi in GMO, för att det är ju för att våra kunder har inte förtroende för det. Men sen vet man ju inte i en framtid då vad det kommer att finnas för grödor med miljö- och konsumentnytta. Och då får man ju ta ställning till det. Idag har ju vi absolut ingen anledning att ta in det. Men jag tänkte... Så om det gyllene riset skulle bli aktuellt på svensk marknad, alltså den typen av produkter där man med genteknik har stoppat in ett näringsämne som det finns brist på i miljön, då skulle ni vara positiva till. Alltså ett näringsämne som det finns det brist på i miljön, man till exempel innehåller för lite selen, man skulle kunna odla... Ja, man har gyllene riset, är ju vitamin A vill jag minnas, för att förhindra risk. Men man skulle kunna odla det i Sverige, menar du? Ja, eller sälja det. Eller importera det. Ja, det beror på hur vi skulle se på det totalt. Då skulle man ju behöva titta, är det vitamin A som är ett problem? Man har ju tagit bort vitamin A i AD-droppar nu för tiden. Det kan inte jag svara på i en sån här debatt. Men principen är att när det finns en konsumentnytta och konsumenttryck, då tittar man på den enskilda egenskapen hos växten. Och så ser man, finns det konsument- och miljönytta? Och sen tror jag ju att... Det behöver ju inte med konsumentnytta och konsumenttryck alltid vara identiska. Nej, det behöver inte vara. Sen för oss så är ju alltid affärerna viktiga. Så att konsumenttrycket är alltså otroligt viktigt. Alltså jag kom just på en annan diskussion här om växtbaserat. Vi har ju liksom en fantastisk försäljningsutveckling i växtbaserat. Och givetvis hade vi inte haft kunderna med oss, hade vi inte vi tagit fram så mycket nya produkter. Så att affären är ju väldigt viktig. För oss liksom. Men om man tar det här, det jag begärde ordet för, det var ju det här med ekoförordningen. Det var ju en väldigt knepig situation. Alla intressenter i Sverige, från bönder till miljöorganisationer och handeln, alla vill ju att regeringen skulle rösta nej tillsammans med andra länder. Och det gjordes inte. Det var ju liksom en väldigt stor besvikelse. Och jag tror att EU-förordningen har kört fast. Det skulle vara intressant att försöka med ett långsiktigt lobbyarbete. Frågan om det någonsin kommer att gå. Och jag vet ju att ni inom Krav först nu tittar på produkter att kravmärka utan att kalla dem ekologiska. Vissa. Det kanske kan bli en utveckling mot att så småningom ha ett annat jordbruksstödsystem som bygger på hur man odlar då, och kanske ett självständigt kravmärke utan att man använder ordet ekologiskt. För använder man inte ordet ekologiskt, för att det är ju det liksom som EU har monopol på, då är det ju inget problem. Men det är ju liksom en väldigt långsiktig utveckling, för att det hänger ihop med att jordbruksstödsystemen är kopplade till ordet ekologiskt. Men genom det här tröga systemet med när politikerna lägger sig i privata certifieringar, då får man inte den här dynamiken där man liksom diskuterar ny kunskap som kommer fram, man diskuterar det med handel och industri och konsumenter, miljörörelse. Så att vi får väl se utvecklingen framåt. Jag vet inte, Anita, om du vill kommentera det på något sätt kanske. Anita, kort. Ja, det kan jag.
Först ska man säga igen, jag tycker det är viktigt det som du sa inledningsvis, att miljömärkning är frivillig. Så alla ni som vill köpa GMO, ja, ni väljer ju bort miljömärkningen då. Å andra sidan, om vi tar det ekologiska kravmärket, det står för 10%, tyvärr. Så att än är det ju inte i den rörelsen vi vill att det ska vara. Vi vill att det ska öka med mer. Det Åsa är inne på med hållbart, ja, alltså i dagsläget är det ju så att krav baserar sig på EU-förordningen. Men vi håller just nu på att titta in i möjligheten att vara märket också för produkter som då inte kan bli ekologiska, så att säga. Och det finns ju en rad spännande utveckling där inom livsmedelsproduktionen, med, inom foodtech till exempel, där det finns andra tekniker som kan definieras som hållbara, men inte ekologiska utifrån de här grundprinciperna som jag nämnde i början. Så det håller vi på att titta igenom och se hur det utvecklas, men det är inget, vi är bara precis i startblocken där. Okej, tack. Kalle, jag skulle fråga upp en sak som Åsa sa här, att det viktiga är inte hur någonting är konstruerat, utan vad, om man till exempel har en, utan det, om det handlar om bekämpningsmedel till exempel, att hur det skadar miljön, inte hur man har kommit dit, om det skadar. Låter det vettigt för dig? Alltså inte genteknik kontra konventionell odling, utan vilken effekt det har, den produkten har. Jag tycker så här, att det handlar om en aktiv förvaltning av vår framtid på planeten nu, och då gäller det att samarbeta med de ekologiska systemen. Och de är inte ekologiska bara, utan de är redan hoppkopplade med dem. Så att, det kanske kan vara påminna om det, att det finns ingen natur som lever sitt eget liv, och det finns inget samhälle som lever sitt eget liv längre, utan det är totalt ihopsletat. När jag föddes var vi 3,5 miljarder, då är vi uppe i snart 8. Vi landar på 9-11, vi formar planeten på global skala nu som människor. Därför måste vi bli förvaltare av vår egen framtid. Och miljömärkningen är en liten mikrodel i hela den biten. Men det som är intressant för mig, tycker jag, det är att kunna mobilisera hela den nya utvecklingen vi befinner oss i. Att vi från cellnivå till artificiell intelligens, få allt det här att samarbeta med den planet vi lever på. Då har vi chans att kunna vara 9-11 miljarder på jorden, annars kommer det inte funka. Så oenkelt är det. Och i det här landskapet, det var med väldigt kloka ord, tyckte jag. I det här landskapet ska vi alltså navigera på mikronivå med regler och med miljömärkning. Per och Cecilia, till slut, ni som företräder så att säga myndighets-Sverige, tycker ni att systemet fungerar idag? Är något ni vill rätta till? Behövs det mer lagstiftning, mer regler? Eller är den här vägen att gå där vi ska fortsätta att gå? Har inte den här diskussionen visat att det inte behövs mer lagstiftning och regler? Nej, men jag började med att säga att den här debatten, eller seminariet, är ett exempel på hur det ska fungera. Och jag tycker det är uppfriskande, och jag tror att det är uppfriskande för de som miljöverkar. Jag tror att det är uppfriskande för handeln och de olika aktörerna som finns runt omkring. Vi vill att det ska finnas en diskussion. Vi vill att nya argument, och för det är gamla argument, ska få prövas. Och sen får man i slutändan förstås balansera, men det är en frivillig märkning. Lagstiftningen utformar vi på lite andra sätt än vad vi gör med miljömärkningen. Men om vi fortsätta efter valet, så kommer det inte att lagstifta mot GMO. Nu pratar vi om miljömärkning. Vi ska inte ha kriterier som baseras på vilka som fick si och så många procent i riksdagsvalet. Då tror jag att miljömärkningens saga är all ärligt talat. Vi ska inte hamna där. Så att, och det kan jag säga att det kommer... Nej, jag ska inte ta det. Avslutande då. Det är väl uttjatat att säga att det ska vara lätt att göra rätt. Men jag säger det ändå, för jag tror att det hänger mycket på det. Ska konsumenterna... Vilket ansvar kan vi lägga på konsumenterna, så att säga? Men det behöver vara lätt. Helst och miljömässigt hållbart vara standard. Att det är liksom det som är utgångspunkten för vår konsumtion. Tack ska ni ha. Det är väl dags att avrunda det här seminariet. Hinner vi med en kort fråga om någon har någon? En släpper vi in. Där. Två korta, jättekort. De grimaserar här, så det blir jättekort. Den här frågan om dynamiken när det gäller märkningen tycker jag inte fick ett svar. Stefan nämnde det, och
Åsa kanske, men det fick ingen svar. Hur klarar märkningsorganisationerna dynamiken där konsumenten är kvar i något gamla och forskningen och kunskapen säger någonting nytt? Ja, Ragnar. Ja, men alltså våra kriterier som vi sätter för Svanen, de är giltiga 3, 4, max 5 år ska jag säga. Sen tar vi in ny forskningsresultat, gör om förslaget och så silar vi det genom våra nämnder, alla samhällets intressenter och säger att nu ser det ut så här i verkligheten. Tycker ni då att vi ska ändra kraven på det här sättet så bör vi alltså beredda att ta fram nya krav och se över de nya systemen. Så bara, jag tycker att bara att var tredje till 50 år se över de reglerna vi sätter är att vara ganska dynamisk. Det låter väl bra att vetenskapen, när den nu börjar närma sig konsensus, den här frågan kommer att slå igenom. Och så får vi hoppas att den inte kompromissas bort i slutändan, där ju vetenskapen inte är med, utan där det är helt andra intressen. Så, jag tror att vi hinner med nu. Jag förstår arrangörerna rätt här. I grunden är det ju väldigt viktigt med miljömärkning och ge vägledning till konsumenten i det här landskapet. Jag kan väl säga som företrädare av Vetenskapsakademin att vi vill ju gärna hjälpa till och ställa upp, och vi hoppas att vi hittar former för fortsatt dialog. Vetenskapen utvecklas snabbt, kunskapsläget förändras och vi måste hjälpas åt för att leva hållbart och hantera, som kallas att hantera planeten på rätt. Tack ska ni ha allesammans.